Ja, jag tror det. Jo, men det var det nog. Så att han har alltid älskat Nalle Puh. Ja. Så han hade dem i sitt rum. Sen när vi flyttade så hamnade de bara i källaren liksom. Och sen glömde jag faktiskt bort att de fanns där nere för Theo. För han älskar också Nalle Puh nu. Men nu är hans rum redan färdigstylat med andra möbler. Så att då kände jag att då är det bättre att de här kommer till användning. Du får något annat sätt ett barn. Behöver de bättre? Ja. Är du bra på att rensa annars? Nej, det är inte. De som lever med mig och mina kompisar klagar på att jag samlar på alldeles för mycket. Och det, jag önskar att det inte var så, för att jag tycker det är så skönt att rensa.